Hallå och välkommen till ett nytt avsnitt av Hedlund spelar. Det är jag som är Christian Hedlund och det här är den fortsatta genomspelningen utav Hellblade, Senua's Sacrifice, avsnitt 5. Har du inte sett de tidigare avsnitten så rekommenderar jag att du gör det, för att det här spelet är helt otroligt. Men du ska också bli varnad naturligtvis, eftersom det här spelet försöker att simulera eller återge hur det är leva med starka psykoser. Så att det är inte någonting för alla. För ljudbilden och det grafiska materialet, det kan uppfattas som störande för vissa. Bara så du vet. Hoppas du har en bättre kväll än det här gänget. Fruktansvärt. Vi lyckades ju slå ner eldguden sist. Så frågan är, vart tar vi vägen härifrån? Är vi redo? Truth was a troubled man. A scholar turned slave. They tortured him. Took him with them on their raids. Drove him to madness. Spreading this new form of darkness to new worlds. To my world. Redo att ta itu med Senua's uppdrag. Senua saw a deep connection formed between the Northmen and the darkness. His tales of hell were true. Then that was the source of it. She learned everything she could from him. Until she too could see what he saw. Tror att jag ska hit? Nej, jag ska nog upp för den här, va? Jag ska försöka gå tillbaka hela vägen. Just det. Tillsammans med, jag har ju precis börjat min genomspelning utav A Plague Tale. Innocence. Och tillsammans med det här spelet så, alltså jag kan redan nu säga att A Plague Tale håller på att bli min bästa spelupplevelse 2019. Hellblade har ju några andra, lite mer år på nacken, men... Have you ever died before? It's a serious question. When the illusion of self is shattered, you simply cease to be. Though it may not seem that way to others, you know when it is true. You can feel it. Stranger in your own body. An imposter. And nothing is the same ever again. Senua has died before. And she will do so again. You can be sure of that. Jag tycker det här spelet är svårt att beskriva med ord. Svårt att beskriva med ord hur starkt det är. Den berättelsen där försöker berätta. With the mark of Valravn and the mark of Surt, you may cross the bridge over the river of knives to Helheim. Den här har vi lyssnat på, men vi kan göra igen. The Northmen say that in the beginning there was nothing but darkness. Bitter cold to the north, fiery hot to the south. They say the cold formed ice, which melted from the sparks from the south. The power of the darkness gave life to the dripping ice, and the first giant was born and was named Ymir. The ice continued to drip, and the power of the void gave life to it, and it became a cow whose milk fed the giant. That's right, a cow, but you weren't expecting that. Let's do this. Why is she waiting? Open the gate! Open the gate! No, don't. No, it's dangerous, it's dangerous. Don't open the gate. Oj, helt tyst.
There is no one here but me. Not you. Did you think that I would let you go? That you lost me back in the wilds? I will never let you go. You can't get rid of me. I am your shadow. And I will be watching when you draw your last dying gasp. I'm not ready to die. You will be when you see what they did to your dear beloved. A way to pull through. When you were in love, you left him in tears to smother your furies and banish your fears. But in darkness they came. Through stormy black seas they raided these shores. Do you still hear his screams? Now that you're home, he's so far away. They've taken his soul. To these gods you cannot pray. They can break you, but not your promise. Even death won't keep you apart. Through his darkness, you will find him. In your sword still beats a heart. You fought for love unspoiled by your darkness within. You fought for your dreams. Now there's no way to win. In the head of his corpse lies the seat of his soul. So you must carry his vessel to bring him back home. They can break you, but not your promise. Even death won't keep you apart. Through this darkness you will find him. In your sword still beats a heart. Den rösten. The darkness touched you. Everyone could see it in the hollows of your eyes. A gaze averted from life. You ran from it but brought it nearer. Led it to him. An endless suffering worse than death. And you wanted to surrender. Abandon him to find peace with the gods. No. The darkness won't allow it. So you will walk into the lair of the beast. Look it in the eye, and you will go to war. This is your mission. This is your quest. There is nothing else left. Jag jobbar med att prata. Använda min röst. Det är mitt yrke. Men här och nu så vet inte jag vad jag ska säga. Jo, två ord. Och de är inte ens på svenska. Holy crap.
Jaha, ja. Kom då. Jag vet hur man ska hantera dig. The gods made you a warrior for a reason. It's your calling. Jävlas inte med Senua alltså. Skulle jag ha gjort något där? Okej, jag skulle ha gjort något. Alltså designen på den där liran. Åh, jävlar! Till Jeppe då. Oh jävlar. Nej. Nej, men jag hann inte. Jag försökte blocka, alltså. Nej, tar vi bort. Det tar vi bort. Det också. Take it down.
Kom då. Oh, jävlar! Är det en till nu? Är de två? Nej. Det är bara en. Jag får... Alltså, det finns inget spel just nu som jag spelar som får mig att knipa skinkorna så hårt jag vågar. Hon ser rätt oberörd ut. Eller? Jag tänkte precis säga, jag hoppas det inte blir fighting tungt nu utan att pusslen får vara kvar också. Journey to Helheim is never a straight one. Each must find their own path. Align yourself to its secrets, and you will find yours. Okej, där har vi en i alla fall. Där har vi en. Så nu är det och Zeta och vad var det? Det är ju en kombination utav de där. Vad kommer jag upp då? Det fanns en... Oj! En båt. Det fanns någon väg ut här. Här kan man inte gå in, eller? Nej, där kommer man nog ut sen. Oh, titta. However you come to the gold-covered bridge that leads to hell, you may find it guarded by a giantess. She will ask your name. She will ask your lineage. She will ask your business. The Northmen tell of the warrior woman Brynhild, who leapt into fire and rode to hell to join her slain love Sigurd, and is challenged by the giantess. Den här kommer upp väldigt mycket här. Jag undrar vad... Tänk det här, den kom, symbolen kom upp här. Men var? Var då? Här? Här? Ser den inte alls i så fall? Här. Vad kommer man om man går hit då? Hoppla! Okej, det där hjälpte ju. Det hjälpte ju rätt rejält. Men alltså det här... Nej. Så här, att den här kommer... Nej, det är ingenting här. Det måste vara här borta. Var den här cirkeln någonstans är jag osäker. Eller alltså den till vänster, som inte syns där. Här är ju definitivt vad jag säger Zeta, men det är inte...
Ja, det är så nära. Så är det hitåt jag ska. Den här är ju vägen. Ah, kanske kan gå upp här. Få en bättre överblick över den. Nej. Där har vi den. Då är själva den här blixten här nere. Jag tror att det är ett halsband som hade den där. Jag tror att det är Tors blixt där, va? Det var länge sedan. Tonåren var... Där. Då kunde jag gå ner på den här sidan? Ja, okej. Okay. Då kommer man snabbare till dörren. Och där fanns det en liten infosten också. Är den korrekta benämningen bara infosten? Hela possesses large dwelling places in Helheim. Tall are her walls, high are her gates. The name of her dish is hunger. Her knife is famine. On her threshold all will stumble. Her bed is called sick bed, and her bed hangings are called flames of a funeral pyre. They say she is easy to recognize, half black and half the color of flesh. And her face, menacing and grim. So you keep saying. Typiskt midsommarväder. The gate is opening. Who is it? It's coming. That song again. Is it? Tell her. Yes. The source of the darkness. It's coming. This is your moment. Holy fuck. I'm sorry. I can't watch this. I'm sorry. What are you doing? You're showing weakness. You're not a warrior. You're a disgrace. The gods will punish you for this. Pick up the sword. Pick it up. Fight the darkness. Fight it. Get up. Get up. Get up and fight. Stormy seas and lost souls. She's dreamt of this before. They say dreams are visions of our memories, thoughts and fears, as seen by our inner eye. But what if each one of us is always dreaming, even when awake, and we only see what our inner eye creates for us? Is this what hell is? World shaped by Senua's nightmares. Maybe that's why people feared seeing the world through her eyes. Because if you believe that Senua's reality is twisted, you must accept that yours might be too. You failed the gods. You're pathetic. Rotten. Cursed. What were you thinking? Did you really think you could win? How stupid can you be? So stupid. Everyone hates her. She's cursed. The shadow hates.
Look at you. A warrior. Worthless. Weak. Pathetic. Go on. Feel sorry for yourself, because there's no one left to do that for you. Everywhere. What's that? Take it. If you're too much of a coward to fight, then end the suffering. Broken and lost. Just like your sword. Come on. There. Why go on? When you give everything and face that which torments you, only to find that it is worse than you could have imagined. Why go on? Is it really so weak to ask this? Or are we just so afraid of the honest answer that we do not dare pose the question? Sometimes the answer lies in a memory, a feeling, song. It's not real. It's true. It's not real. It's real. Listen to it. Don't give up. Daddy. Daddy. It's not like this. It's not real. It's real. It's a trick. Don't trust it. Maybe you're already dead. Who are you? Do you still believe in yourself? Holy crap. Det här spelet. Vad sägs om att fortsätta i nästa avsnitt? Andas ut. Och tänk över vad vi har gått igenom tillsammans. Ja, jag upprepar. Jag saknar ord. Den där röst. Lite Gollum feeling. Nej, det är... Ja, jag kan knappt vänta till nästa avsnitt. Tack för att jag fick slösa med din tid ikväll. Jag hoppas vi ses i nästa avsnitt, för att vi måste se vad det här tar vägen. Wow, vilket spel. Ja, jag saknar ord. Tack för att du kollade. Hej!